Equanos. Hallå där, Roland Järvrup här. Vilken sommar jag har haft med mitt dansband Rolands. Vi filmade allting också. Hallå? Nu kan du själv se äventyret i Rolands The Movie. Vi fick en sån här bysthållare uppslängd på scenen här. Hon kanske saknar den här nu. Rolands The Movie, nu på DVD.